Göteborgsmåsarna. Var är vi? Göteborg. Götlaborg. One more time. Är vi på en unika båt kan dra till Malmö. Är det mysigt, Leo? Ja. Bara att vägarna är jättekonstiga. Bokade mamma bra hotell, eller? Ja. Varför? En fotbollsarena i hotellet. I hotellet? Inomhusfotbollsplan? Ja. Helt galet. Vad ska vi göra? Vi ska gå på en diskrestaurang som har ett bra betyg. Så ligger här. Runt haket. Det här är värst sånt. Jag måste bara visa, det här är för första gången som jag har hittat tyckesysslar fast med ost istället för kött. Oj, det blir jätteimmigt. Det tycker jag är skit, ja. Let's dig in. Den här är inte ens tycken. Okej. Jag får på rundas ut då. Nu behöver vi gå ner där. Och så köper jag den som är 5,50. Det här. Ja. Kolla. Filma det. Ingle, inkelte. Vad tycker ni att det luktar när man går så här i korridorerna? Vad sa du, Daniel? Vad luktar det? Kärlek, sa du. Men jag tycker det luktar träningsläger. Exakt. Ja, omklädningsrum. Där har vi det. Ja. Det är det det luktar. God morgon. Vi får inte gå till Alltså, den är väl snäppet värre, måste jag väl säga. Nej, det är samma. Jag glömmer hellre min bebis än en fot. Ja. Det här tyckte jag var vackert. Med muren så här. Få lite utomlandskänsla av det. Ja, det fanns nog inte. Eller så var det för långt bort för att vi kände att vi inte ville bila så långt. Ja, här kan vi nog hitta många fina. Mamma, vad heter de här figurerna som är i sanden? Kolla här, vi hittar första krabban här. Så häftig, så fin. Lite svårt att få med på bild. Men det är en crabbish. Ja.
ju vara som med ögonen. Och så ja. Lyfter du där bak i rumpan bara. Kan man det? Ja. Gör du då? Nej, men jag filmar ju. Nej, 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 pappa. Ja, den är snabb. Ja, men gör det bara. Nej! Nej, men alltså, ska jag behöva göra det? Ja. Kan du vara den modigaste av oss alla tre för en gångs skull? Ja. Okej, okay. Do it. Men den är så väldigt snabb, inte det? Ja, ja, men... Den håller ju fast i det, varför du vet. Jag vill känna på den först bara. Åh, oh, den lyfter upp ögonen. Ja. Så är Malin. Okay. Snyggt. Åh, oh, gud vad obehagligt det är. Ah, han är stark! Jag vågar inte lyfta, han är så stark. Okej. Okay. Kolla. Snyggt. Bra jobbat, Malin. Ja. Vänta, jag kan gå runt. Ser man här då? Men så på det. Här då. Nej, den har bara en arm. Ja, den har bara en klo. Ja. Men jag gjorde det i alla fall. Nu, du har ju perfekt läge nu. Ta tummen på bara. Men ta tummen. Så. Nej, det är så äckligt. Det är så onaturligt. Så äckligt. Okej, Leo. Kom, vi doppar oss. Vi gör en halan. Vi doppar oss. Jag vet inte, ljudet är säkert dåligt nu på stranden, men det här är alltså en av alla miljoner anledningar till att jag älskar Daniel. Han ordnar liksom fotboll här på stranden. För Leo och andra barn som vill vara med. Kolla, de har till och med gjort en fotbollsplan här. Här har de ramat in. Det här antar jag är ett mål. Hur fint. Kolla vad kul de har. Är det någon som kommer ihåg vad stranden hette som jag var på? Skurup. Urup. Orup. Ja, men vad hette stranden? Skrea, Malin. Skrea. Malin och namn. Skrea strand, Falkenberg. Falkenberg, Skrea. Tips från Bosse. Tips från Bosse. Mm. Ja, det var ju skitmysigt. Vad tyckte du, Leo? Jättemysigt. Var det för mycket krabbor? Ja. Nej, men du var jätteduktig, Leo. Men vi har ju konstaterat att Leo, du syns inte. Någonting har ju hänt så att mamma, alltså jag är ju fett cool den här sommaren. Ja. Hoppade från trean igår, det gjorde ju för sig Leo också. Vilket är skithäftigt att han hoppar från trean. För att han typ lärde sig simma lite förra sommaren. Den här sommaren är första gången han vågat typ hoppa och simma under vattnet. Och han gick upp på trean som ingenting. Leo, du får sitta i mitten om du vill. Nej. Ja, så jag hoppade också från trean för jag kan ju inte vara sämre. Exakt. Eller, det handlar inte om att jag inte kan vara sämre. Det är klart att jag kan vara det. Men om Leo är sådär modig så vill jag också vara modig. Mm. Och göra saker jag tycker är läskigt. Och idag höll jag i en krabba. Mm. Två gånger. Till och med. Vågade inte ens du liksom. Nej. Nej, alltså den här krabban, den var läbbig alltså. Den tittade på mig. Men den var stor. Och nu håller vi på. Nu har vi badat klart. Den var typ så. Ja. Man ser om jag kan. Omkörningen här. Vi har badat klart. Så vi stod och bytte om. Vi bytte om på liksom, strandparkeringen där. Så nu har vi rena och fina kläder. Nu ska jag göra en galen omkörning. Åh, oh, nej. Oh! Shit, det här kommer ni nära. Nej, men sluta. Oh. Nej, men lägg av. Fick du stickningar? Nej. Det var inte ens nära. Nej.
kul. Leo, tyckte du var nära? Nej. Hur som helst, vi ska på middag nu hos vänner i... Jag vill bara säga att vi åkte efter en traktor som åkte i 30 km i timmen jättelänge. Ja. Det var inte, det var ingen galen omkörning. Nej. Nej. Men nu ska vi till Hjärup. Och det är en timme och 42 minuter bort. Så nu ska jag sminka mig. Inte därifrån vi bor. Nej, nej, precis. En timme och 42 minuter här. Exakt. Där vi är nu i Skrea. Falkenberg kan du säga. Skrea, heter stammen Skrea. Ja. Falkenberg. Igår åkte vi till Gustavsvik. Så jag kollar på nästa video. Det är väl även då som vi rundar upp och kanske åker hem. Eller stannar